Hej, välkommen till utbildningsfilmen om hur man registrerar deltagare på växtbehörighetskurs. Bästa är ju om kursdeltagaren själv har ett konto så att den kan anmäla sig själv till kurser. Och de kan skapa sig ett konto i Totara genom att gå in med mobilt bank-ID och sen fylla i de uppgifter man behöver. Då får man med personnumren också. De som har behörighet sedan tidigare har konto i Totara. Åtminstone de vi har importerat in har det. Och det är deras personnummer då som är användarnamnet. Och de har ett vanligt lösenord. Eller också kan de logga in med hjälp av mobilt bank-ID. Men här är det, ska jag visa hur man gör som administratör om man vill lägga till en kursdeltagare på ett kurstillfälle. Börja med att leta reda på vilken kurs det gäller. I det här fallet tänkte jag ta det betningsmedel och vi tar grundkurs. Och då är jag inne på kursen och då har vi de olika kurstillfällena då uppdelat på vilket län det är. I det här fallet är det Skåne län som har och det är en kurs som går den 30 november då. Klicka på deltagare och väljer sedan lägg till användare. Och här ska jag söka fram i den stora databasen just den här specifika deltagaren då. Man kan söka på förnamn, efternamn, personnummer, e-postadress. Jag sökte på Tesson och fick fram då några stycken träffar och i det här fallet har jag då Kajsa ska gå den här kursen då, det här tillfället. Markerar henne och trycker över det här att användare att lägga till. Tillåter vi flera stycken att de kan anmäla sig på flera olika tillfällen så ska den där tillåta dubbelbokning av e-bokat. Annars så fortsätt. Då har jag fått fram Kajsa med hennes personnummer och ID-nummer. Och då har jag, ska jag lägga till övriga upplysningar om Kajsa då. Också välja här att man kan skicka bokningsbekräftelse till nya deltagaren. Då går det inte på e-postadressen här uppe. Bokningsbekräftelse till deltagarens chefer är ointressant. Jag kan bocka ur om det har ingen betydelse. Det finns ingen chef registrerad för henne utan det är för andra tillfällen. Anmälningsfältet man ska fylla i, det är telefonnummer. Det är företag, vilken organisation tillhör. Organisationsnummer till den fakturaadressen då som ska skickas, som fakturan ska skickas till. Och fakturaadress. Det är uppgifter som kursdeltagaren själv får fylla i sen. Eller får fylla i om de själva anmäler sig då. Och så post. Det finns någon referens och övrigt är till exempel det här med specialkost eller speciella hjälpmedel eller någonting sånt där. Och så bekräftar vi. Då har vi fått in uppgifterna om den här personen. Den är anmäld till det här kurstillfället i det här fallet. Och vi ser då alla de uppgifterna som finns på i det här fallet på Kajsa då.